All rise in honor of Installandi, Promovendi, and the Swedish flag. Varsågod och sitt. Ärade gäster, välkomna till Jönköping Universitys akademiska högtid 2021. Honor guest, welcome to the 2021 Academic Ceremony for Jönköping University. The academic ceremony is, according to Swedish tradition, performed either in Latin or Swedish. Så jag fortsätter på svenska. Jag som leder ceremonin heter Johan Larsson och är övermarskalk vid Jönköping University. Vår rektor, Agneta Marell, hälsar nu välkomna. Ärade landshövding, installandi, promovendi, lärare, studenter, mina damer och herrar. Det är med stolthet och glädje som jag hälsar er varmt välkomna. Några av er till Jönköping, några av er till Sverige och er alla till vår akademiska högtid. Vi har samlats idag för att hylla våra nya professorer, doktorer, hedersdoktorer och pristagare.
Det är år av ihärdigt arbete och engagemang som gör att de står här idag. Och vi ser med spänning fram emot deras framtida vetenskapliga och pedagogiska bidrag. Detta år firar vi den akademiska högtiden under särskilda former, men vi är på väg mot en mer normal vardag och det känns mycket hoppfullt för framtiden. Det snabba framtagandet av vacciner är i sig en triumf för vetenskap och utbildning. JU har klarat de senaste 18 månadernas utmaning, den akademiska vardagen, med undervisning, seminarier och forskning, har fortsatt, men i första hand digitalt. Engagerade lärare har bidragit till att våra studenter har klarat sina kurser och kunskapsmål och tagit sina examina. Vår vetenskapliga produktion har upprätthållits. Månader av hemstudier och hemarbete har dessutom förstärkt för oss alla insikten och vetskapen om att vår campusmiljö är fantastiskt och något som vi värnar och vill fortsatt värna. Idag har JU ungefär 12 000 inskrivna studenter. Våra utbildningar är eftersökta och av hög kvalitet. Mycket hög kvalitet. Det finns det många exempel på. För ett par månader sedan rankades Hälsohögskolans verksamhetsförlagda utbildning, VFU, som bäst i Sverige av Vårdförbundet. Vi har genom UKÄs godkännande av vårt eget kvalitetssystem för utbildning nu fått ett kvitto på att vi upprätthåller mycket hög kvalitet i kurser och program på alla våra fackhögskolor. Och nu, senast här i september, så fick vi ett mycket tydligt och viktigt bevis på att våra utbildningar är av absolut högsta kvalitet och relevans. JIBS, Jönköping International Business School, har för första gången säkrat en plats på Financial Times mycket prestigefyllda lista över världens 100 högst rankade handelshögskolor när det gäller masterutbildningar. Det är en fantastisk prestation med tanke på att det finns mer än 15 000 handelshögskolor runt om i världen. JU har under de senaste veckorna tagit emot ungefär 3100 nya studenter, varav ungefär 600 kommer från annat land än Sverige. Och det är med stolthet jag även här noterar att JU rankas som en av de 25 bäst presterande lärosätena också i världen när det gäller studentmobilitet. Den senaste internationella studentnöjdhetsmätningen visar också att våra internationella studenter rankar både studentliv, campus och naturligtvis vår utbildning en bra bit över Europa genomsnittet. Förändringar i världen påverkar sammanhållningspolitiken och politiken överhuvudtaget inom EU, och det går snabbt. Det blir tydligare gränser runt EU och det blir allt mer fokus på gemensamma europeiska värderingar. Det visar sig genom annorlunda och nya sätt att distribuera forskningsanslag, men också på hur samarbetena ser ut inom Europa. För oss på JU är det en viktig signal att arbeta efter. Men det är samtidigt viktigt för JU att ha ett brett internationellt samarbete med de lärosäten i världen som har forskning och utbildning som både kompletterar och stärker Jönköping University. Vårt internationella fokus och våra samarbeten har stärkts under året genom ytterligare internationella samarbeten. Vi har valt att ingå i det svensk-italienska samarbetet Switali. Vi är sedan i våras en del av något som heter SASUF, ett samarbete mellan svenska och sydafrikanska lärosäten med syfte att stärka forskning och utbildning. Sedan ett år tillbaka är vi också en del av Mirai 2.0, ett högprofilerat samarbete mellan svenska och japanska lärosäten med fokus på åldrande, entreprenörskap och materiallära.
Som lärosäte måste vi utvecklas, förändras och konfrontera nya perspektiv. Vi ska vara en kritisk spegel av samhället genom vår forskning och vår utbildning. Vi behöver därför säkra att vi kan konkurrera och anställa de mest kompetenta forskarna och lärarna. Därför är det mycket glädjande att JU har återcertifierats av EU som ett lärosäte med mycket goda förutsättningar och rätt ambitioner att erbjuda akademiska lärare och forskare utmärkta arbetsförhållanden. Två av JU:s forskare har i år i konkurrens med övriga lärosäten i landet dessutom beviljats två av STINTs mycket få och återvärda stipendier i programmet Teaching Sabbatical, vilket ger stipendiaterna möjlighet att undervisa vid ett utländskt lärosäte under ett halvår och också ha med sig sin familj. Behovet av ökad forskning är något som prioriteras från statligt håll, och JU har varit lyckosam i en rad viktiga forskningsansökningar. Vid årsskiftet lämnade KK-stiftelsen besked om en storsatsning på JU genom att bevilja 67 miljoner kronor till 8 olika projekt inom forskning och utbildningsmiljön Spark. Största delen av summan går till ett flervetenskaplig satsning på tillämpad AI, där forskare inom JU från flera discipliner samarbetar med ledare och experter i näringslivet. KK-stiftelsen har också under året beviljat 12 miljoner kronor till forskningsprojektet System för ledarskapsutveckling. Ännu ett projekt som samlar forskare från alla våra 4 skolor och som bedrivs i samarbete med näringslivet. Det är ett exempel på hur vi, genom att samla vår kompetens inom olika ämnesområden, skapar spetskompetens och bidrar till forskningsfronten. I juni stod det också klart att Vetenskapsrådet beviljar 39 miljoner kronor i anslag till den nya och prestigefyllda forskarskolan, kulturellt möjliggörande undervisning inom språk och litteratur, placering vid Jönköping University. Forskarskolan syftar till att bygga upp forskningskapacitet för att förbereda nästa generations lärare att undervisa i svenska skolan och för svenska skolans mångfald. JU har i både forskning och utbildning ett väl utvecklat samarbete med näringslivet och offentlig sektor. Under 2020 pågick projekt med närmare 1000 olika företag och offentliga organisationer som tillsammans bidrar med kompetens och resurser till de olika samverkansprojekt som bedrivs inom Jönköping University. De fina möjligheterna att attrahera extern kompetens till forskning och utbildning visar på vår relevans och ledande forskning. Det är ett styrkebesked och en förutsättning för att vi ska kunna fortsätta att utvecklas. Sammanfattningsvis måste jag bara konstatera att det går mycket bra för Jönköping University. Akademisk frihet är en grund för ett demokratiskt och starkt samhälle. Och det är en frihet som måste skyddas och försvaras. Den säkra rätten att ta fram och sprida ny kunskap och fritt kunskapssökande och fri kunskapsspridning ska kunna involvera kontroversiella frågor och oväntade resultat. Forskare ska kunna delta i det offentliga samtalet och debatten. Det är grundläggande för en demokrati. Tyvärr ser verkligheten inte alltid ut så. Vi ser fler exempel i världen där både universitet och högskolors roll som självständig och kritisk kraft i samhället och forskarens rätt att fritt söka och sprida kunskap hotas. Vi ser hur extrema krafter attackerar forskning om vissa ämnen för att påverka utvecklingen i såväl sitt eget land som utanför. Extrema rörelser förnekar fakta om vår historia och om hur vi ska hantera utmaningar, som till exempel klimatkrisen. I början av året valde en svensk forskare att sluta forska om covid-19 efter en stormvåg av hatiska mejl och kommentarer.
I Afghanistan hotas forskare och lärare just nu till livet av den talibanska rörelsen efter att de har kämpat för både ökad kunskap och akademisk frihet under många år. Vi på Jönköping University tar aktivt ställning i frågor om akademisk frihet och är numera signatär till Magna Charta Universitatum, och vi är en del av nätverket Scholars at Risk. Ett nätverk som främjar akademisk frihet runt om i världen. Och vi ser det som en självklarhet att visa vårt stöd för de lärosäten i världen där den vardagliga tryggheten och öppenheten inte existerar. Idag hyllar vi arbetet att via forskning ta fram ny kunskap och genom utbildning förmedla nya lärdomar. Ni som är huvudpersoner och uppmärksammas på vår akademiska högtid har alla på ett väsentligt sätt bidragit till det viktiga öppna samtalet och till att JU är en viktig länk i den akademiska gemenskapen. Jag vill rikta mina varmaste gratulationer till er alla. Ni representerar en imponerande djup och bred kunskap inom olika områden. Med en tydlig koppling till Jönköping Universitys verksamhet och styrkor. Som företrädare för forskning och högre utbildning måste ni nu och i framtiden fortsätta värna om rätten till kritiskt tänkande. Påminna om vikten av ett vetenskapligt förhållningssätt. Och ni måste fortsätta agera problematiserande och ifrågasättande. Jag önskar er hedersdoktorer, nya professorer, nya doktorer, pristagare, ett stort lycka till i framtiden. Er framgång är också en framgång för Jönköping University. Än en gång, varmt välkomna till Jönköping University och vår akademiska högtid. Professors installation. Rektor Agneta Marell kommer om ett litet ögonblick att välkomna och installera Jönköping Universitys nya professorer. Men innan dess så tänkte vi berätta för er varför de har blivit professorer och vad som sysselsätter dem i vardagen. Varsågoda. Professor Leonie Foss carries out research in the area of responsible education management. Professor Foss has studied the entrepreneurial aspect of universities, co-editing a book on the subject, along with other studies. She is director of the Institute of Responsible Education Management at Jönköping University, currently conducting research on school superintendents with her colleagues at JU and affiliated professors from the UK and Norway. She's also co-writing and co-editing two books, which will be published later this year. Professor Ulva Lindberg is a pluridisciplinary researcher with a background in the humanities. She carries out pedagogical research towards teacher education and educational settings outside school. Her work looks at how reading and writing skills, as well as literacy skills, are transforming in the context of a global and digital age, and the consequences this has on cultural exchanges and uses of language and literature in education. She has published extensively about social and digital conditions for literature circulation on a global scale. She's currently Associate Dean of Research at the School of Education and Communication. Professor Cecilia Bursell is Professor of Education with a focus on lifelong learning. She has an educational background in business administration and in psychology. Her two major research strands are lifelong learning, including older adults learning, and education governance. Professor Bursell is also director of ENCEL, the National Center for Lifelong Learning.
As director, networking and collaboration are central to her activities, and she's involved in several boards, councils, and networks. Professor Maria Ribeiro carries out research within the area of human-centered artificial intelligence. She has studied the use of AI, particularly machine learning and visualization, in multiple data-intensive projects in collaboration with the industry. Her work looks at how we can support human-machine collaboration by designing AI systems that both support humans in understanding them and that can, in turn, also understand humans. At the School of Engineering, she's part of the Jönköping AI Lab, where she supervises several doctoral candidates in areas related to human-centered AI. Professor Nerilyn Ramstrand's research helps us understand how the use of a prosthetic limb or orthotic support improves not only the physical functioning of people with disabilities, but also their psychosocial health. Her research also looks at how technology design can help us better meet the needs of the individual user. She's very active within the international prosthetic and orthotic community and has helped develop key policy documents for the profession. She currently divides her time between the School of Health and Welfare and the President's Office at Jönköping University, where she's the President's Advisor for Internationalization. Professor Karina Hus is a pediatric nurse and professor in nursing with a focus on children and young people. She carries out interdisciplinary research in the field of disability sciences. Professor Hus is one of the leaders in the interdisciplinary research group CHILD, where she focuses on children with disabilities and their rights. She is particularly interested in questions about children's participation in everyday life, the barriers and facilitators for participation. She's also an active researcher within the Institute for Disability Science, which is a collaboration between Jönköping University and Linköping University. Professor Anita Huttig-Wenlöf has a professional background as a biomedical laboratory scientist specializing in clinical physiology. Her research looks at cardiovascular diseases and how physical activity can benefit cardiovascular health. She's currently principal investigator in a study looking into the biological effects that physical activity has on the body. This is being done in collaboration with other expert scholars within the fields of physiology, statistics, and biomedicine. Jag välkomnar nu upp på scen rektor Agneta Marell för att installera professorerna. Professorerna står upp. Professor Lene Foss. Välkommen, professor. Nej. Jag tror du ska gå tillbaka.
professor Ylva Lindberg. Välkommen, professor. Professor Cecilia Bjursell. Välkommen, professor. Professor Maria Ribeiro. Välkommen, professor. Professor Nerolin Ramstrand. Välkommen, professor. Professor Karina Hus. Välkommen, professor. Professor Anita Hurtig Wennlöf. Välkommen, professor. Rektor Agneta Marell kommer nu att kort vända sig till våra nyinstallerade professorer. Varsågod. Den akademiska högtiden är ett fantastiskt tillfälle att lyfta framgångar. Både våra gemensamma, men framförallt de individuella insatser som görs av våra forskare och lärare. Professorer, jag vet att det ligger mycket arbete bakom varje forskares framsteg. En professors titel är ett kvitto på stor kompetens, gediget kunnande och pedagogisk erfarenhet och skicklighet. Vårt lärosätes framgångar och goda rykte vilar på er i rollen som engagerade och drivna forskare och pedagogiska lärare. Era insatser och era kunskaper har en avgörande betydelse för JU:s förmåga att attrahera studenter, forskare, lärare, nya samarbeten. Ni är avgörande för JU:s förmåga att vara en relevant del av det viktiga akademiska samtalet.
Tack för allt ni hittills har gjort för Jönköping University. Jag hoppas innerligt att ni länge är en del av att bygga vårt framtida lärosäte. Grattis! Musikanter spelar och sjunger dock så vackert låt. För ni kan gör mål i kropp, var kan vi stå och ju båta. Lilla gås och musikanter spelar och sjunger dock så vackert låt. För ni kan gör mål i kropp, var kan vi stå och ju båta. Lilla gås och svensk lät din skära röra stå och gälla. Nu är en del du på svensk sig. Andra får vi se. Musikgossar denne dag, vi så hagligt låt om kväll. Vi som har en vacker lag, nu mellan vi sammanträdom. Ut i floren rosen gå, medan vädret så vill skicka. I enlighet med vår egen akademiska tradition kommer nu studentkårens ordförande att hylla de nyinstallerade professorerna. Och vi kommer därefter att få lyssna på vad professorerna svarar på detta. Dear professors, today we are celebrating some truly incredible achievements. It's a long journey to get here, so I'm going to start off with saying congratulations. Though, from a student perspective, I gotta admit that we generally have no clue what it really means to be a professor, or a PhD student, or whatever else that many different titles may be. What we students see when we sit down for a lecture is generally just a person who talks a lot. And what we value from that person is what we learn and how we are taught. And of course, if we learn something at the end that has nothing to do with us and everything with the person in front of us, especially on Thursday mornings when we are a little bit extra tired from taking a break from our studies. We will sometimes notice a difference between lectures and courses, but we won't know if that difference comes from being taught by a professor, an assistant professor, PhD student, or again, whatever the titles may be. And since it's a while ago, since you were students yourself, I'm just going to refresh your memory a little bit that it's because of all of these different titles that's why we are referring to all of you as teachers, because that's all we are certain of that you are to us. Or we go by the second alternative and call everybody professor, because that means that we at some point at least get it right. The majority of us will never be able in a course evaluation to tell how much of a course has had a research connection, but we will carry that knowledge with us regardless of where it came from. And you sharing that knowledge might even pique our interest pass the coming exam, as well as leading us on to becoming teachers and researchers ourselves.
You have an incredible impact on the future, and not only by the research you conduct, but also in the way you teach. And you are the ones who build a bridge between current knowledge and future knowledge by passing on what you know today to us, so we can continue on the same path tomorrow. And I believe that's something amazing and unique, and something definitely worth celebrating. So once again, congratulations, and thank you so much for sharing your knowledge with us and the world. Kringelkrokig. Life is a meandering way. You can easily go astray, but over time you will see what is meant to be. Dear students, this poem was written by an old lady a long time ago. It is called Kringelkrokig, which means a winding road. You all look so confident, smart, and knowledgeable. I look forward to the future that you will create. Make it a better world. When I was a student, some 30 years ago, I had no idea what I wanted to do. Last year, when I became professor, I felt that I had found just the right job for me. But how did I get to something that was just right for me without knowing where I was going? Well, in retrospect, I could say that I followed my heart. But along the way, I must confess that I sometimes felt lost, disappointed, and confused. Then the poem helped me. Although you are strong, you can feel lost every now and then. Maybe your studies become overwhelming. Maybe you don't get the internship that you want, or you can't figure out what your thesis should focus on. I have found comfort in the idea that life is developing as you live it, and that you don't have to have it all figured out from the start. Life can be kringelkrokigt. We have all felt fear, uncertainty, and resignation, but don't let this define your life. It is my great honor, on behalf of the teachers at Jönköping University, to encourage you to get out on the winding roads of life. And when you do, remember to turn fear into courage, turn uncertainty into curiosity, turn resignation into trust. And turn around every now and then to check if there are other roads that you should follow. The future may not be what you want, but it will be what you need and what you make of it. We wish you a beautiful and kringelkrokig journey. Promovering av hedersdoktorer kan nu inledas. Jönköping University hyllar idag 4 välförtjänta personer genom att utse dem till hedersdoktorer. Promotor och dekanus professor Pia Bylov inleder. Varsågod Pia. Jag, Pia Bylov, professor i socialt arbete vid Hälsohögskolan, utsedd till promotor, själv filosofiedoktor. Hatt på. Hedersdoktor Per Jansson presenteras av Anders Jarfors.
Per Jansson, han har arbetat länge tillsammans med Jönköping University. Och det hela börjar med att det gjordes en uppfinning på Jönköping University som kallas för reocasting. Han har tagit den här uppfinningen och gjort den kommersiell. I denna resa så har vi skapat mycket forskning tillsammans. Pers involverande har genererat för universitetet forskningsprojekt på totalt 240 miljoner kronor. Men det är inte det enda. De här forskningsprojekten har lett till flera doktorander. Vi har George, vi har Byway och många fler. Nu kan man ju tänka sig att det är viktigt för universitetet att vi får doktorer och liknande, men det är också viktigt att den forskning vi gör förs ut i samhället. Ett exempel är då att i Sverige så kommer snart två nya gjuterier att skapats med den här typen av teknik. Det har skapats minst två gjuterier i Kina med den här tekniken också. Och på så sätt så har en Jönköpingsuppfinning fått en internationell spridning. Och det här har lett också till att vi har kunnat utveckla ett internationellt samarbete. Så den uppfinningen har bland annat lett till att det har skapats ett forskningsinstitut i Kina och därigenom också skapat länkar och samverkan med Kina i de här aktiviteterna. Att Per är en speciell person, det tror jag inte någon av oss betvivlar. Per har alltså haft förmågan som en egen företagare identifiera möjligheterna och skapa nya förutsättningar för att på ett miljövänligt sätt tillverka gjutna komponenter. Och det råder ingen tvivel om att det här har en stor ekonomisk betydelse och även för vårt ämnesområde då, som är material och tillverkning med gjutning som ett av huvudämnena. Att den här uppfinningen och Pers verksamhet har skapat en ny morgondag för hela vårt sätt att tillverka komponenter. Och det är därför då som vi har utsett Per till en hedersdoktor här. Så, tack för mig. Då får jag be mina marskalkar att föra fram hedersdoktorn och insignierna. Per Jansson is the owner and CEO of Comtech. He and his company have played an important role in the development of the Rio Metal aluminium casting process. His company now manufactures equipment for the process and delivers this groundbreaking casting technology worldwide. Det var ju skönt för mig också att få röra på mig lite grann. Nu gör jag det, så ska det här säkert gå alldeles utmärkt. Mottag hatten. Diplomet. Och ringen. Ekonomie hedersdoktor Louise Gomez Meja.
introduceras av Massimo Bau.